Hejsan och välkomna till Gillestugan. Idag så tänkte jag visa upp lite spel som jag köpt på sistone och det är faktiskt främst japanska grejer såsom Famicom och Super Famicom. Men vi tar och börjar med det första spelet som heter Dondokodon. Dondokodon kom som två spel. Och det började ju som, eller egentligen tre spel. Det började ju som arkadspel 1989 och sen släpptes det både till PC Engine och Famicom 1990. Och man spelar ju då som två tomtar som, ja, det är som ett pusselplattformar ungefär. Lite som Bubble Bubble, där man ska klättra uppåt och döda fiender helt enkelt. Kort efter första spelet kom även andra spelet, som är ungefär likadant. Lite uppdaterade egenskaper, men annars ungefär likadant. Sen har jag även köpt lite av en guldklimp i min samling, och det är Wacky Races. Det släpptes ju som en tv-serie från början, där det i Sverige heter Fånga duvan bland annat. Det släpptes i flera olika versioner, minns jag. Det var inte bara Fånga duvan, utan det var andra program också som de här karaktärerna vistades i. Det här spelet brukar vara ganska dyrt, speciellt i den amerikanska versionen. Men nu råkade jag hitta det till Famicom, och det var lite billigare, så det knep jag såklart. Och det här är ju som en plattformare, ganska intensiv plattformare. Och spelet släpptes av Atlus. Det är en kvalitetsstämpel, kan jag tycka. Så det ska bli kul att köra igenom det. Sen har jag även införskaffat Super Bonk Adventure 2. Heter nu på den amerikanska titeln, annars heter det Super Genjin 2. Och det här är ju Bonk helt enkelt. Det andra spelet till Super Nintendo. Jag vet inte vad man ska säga mer om Bonk. Jag tror de flesta känner till honom. Han kom ju först och främst till PC Engine. Plattformare, grått människa med stort huvud som bankar folk med sitt huvud, typ. Oerhört roligt, knasigt spel som jag tycker om. Så det är jag glad för. Sen har vi även ett annat speciellt spel till min samling, och det är också ett Super Famicom-spel. Och det är ju ett spel som är baserat på en manga som det är från början. Och det heter Senki Battle Raiden. Det här spelet spelade jag för första gången på VS-kalaset uppe hos Lenny. Jag har inte lyckats klara det än. Jag har spelat i två omgångar hemma hos honom, men jag lyckas ändå fastna i det. Men jag gillar detta skarpt. Och detta är också lite av en hidden gem, kan jag tycka, och ganska svårt att få tag på. Jag har letat efter det länge, men nu har jag det äntligen i min samling. Och det är också Hudson Soft, kom 1995. Grymt spel. Sista spelet som jag har köpt, det heter Mellifand Stories. Aldrig hört talas om innan, men när jag kollade upp detta så såg det väldigt roligt ut. Så det knep jag också. Det släpptes av ASCII och kom 1994. Det är som en sidoskrollande beat-em-up med en hjälte med ett svärd, typ. Och det sista som jag har köpt, det är en A4 från Nintendo Bergsala med Gradius. Jag saknar den, jag har ju en hel vägg med såna. Och just Gradius är väl inte någon av de svåraste att få tag på, eller de dyraste. Men jag saknar den, så nu har jag den i min samling egentligen. Oerhört charmiga, jag gillar den här tecknade stilen. Så visar de lite gameplay också, som också är tecknad. Det är tjusigt som tusan. Det står här, kommer den 30.11. Charmigt. Så, det var det hela. Det var allt jag köpt på sistone. Tack för att ni kollade. Och glöm inte att gilla och prenumerera på den här kanalen. Och lyssna på Gillestugans podcast via poddappar eller videospelsklubben.se. Eller på Spotify finns det nu också. Checka oss där. Tills nästa gång så säger vi som vanligt, ha det gött och hej!